på morgonen nu. Nu är det dags för en vlogg. Så kul, det var länge sedan jag vloggade. Ni skriver ofta det att ni saknar våra vloggar. Idag är det vlogg time. Alltid när jag vaknar nu för tiden så får jag sån här gult, du vet, ögonbajs var runt ögonen. För att jag sover med ricinolja. Mina fransar har blivit så långa. Jag tänkte faktiskt bara ha fransar idag, inte fransar. Alltså så här, de växer åtta helvete bara. Det känns skönt att jag tar smällen för att de blir så. Idag tänkte vi ska åka till Ikea, babe. Det ska vi. För vi ska göra om lite hemma. Det ska vi. Shocker. Nu ska jag lilla rasta så lite bajsig. Alltså, nu är jag väldigt nära kameran här. Men alltså, kolla här. Bara nu. Kolla bara nu mina lilla svans. Mina stora, långa svansar. Man ser de här redan nu. Vill inte göra lite såhär night routine. En morning routine på mina lashes. Jag tänkte göra en helt fransk video faktiskt. Vill ni ha det så likea videon och skriv det så vet jag. Kolla mina fransar. De är lite nära nu men de är korta. Kort är fint. Gör det klart älskling. Vilken härlig jävla dag. Shit alltså, sol. Det har man inte sett på flera månader. Morgonen börjar med att jag går ut och går med puck. Han har troligtvis diskbrock så han får inte gå så jävla långt. Sen ska vi till Ikea. Superkul att fixa lite i hemmet. Så det ska ni få hänga med på. Så vilket väder. Oj, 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 oj. Nu är tanken att vi ska, vill du kissa lite puckis? Nu har vi fixat oss lite. Gud vad smutsiga ni är. You're dirty. Vi ska till stan faktiskt och tänkte käka lite brunch där. Bara så här mysa till det nu när det är sol. Lite. Gud vad det är mörkt. Alltså det ser helt. Eller är det bara man ser dåligt kanske? Det blir så himla mörkt. Jävla fin sol ute. Så jag tänker jag vill ha en fin Instagram-bild. Jag är så dålig på Instagram det senaste. Ska vi ta, jag tänker. Men jag vill inte ha så mycket färg i bakgrunden. Jag vill ha grått. Wow. Jag tror faktiskt att jag ska ta en sallad nu. För klockan har blivit typ ett. Ja, eller hur? Så jävla gott. Tantgrön blir det. Tantgrön. Kör vi. Kan vi diskutera att jag inte ätit kött, eller så jag har inte ätit gris, fågel eller ko på typ, jag tror det är ett halvår nu. För det är inte så många som vet om att jag, alltså jag är ju pescotarian då för jag äter fisk fortfarande. Jag försöker äta mycket så här bönor och linser och så här. Jag måste säga det att det har gått ett halvår nu typ, jag har aldrig mått bättre. Jag kommer aldrig, som det ser ut nu, börja äta kött igen. Det var inte så att jag tänkte så här, jag ska sluta. Åh, lilla fågeln halta, babe. Nej, han har skadat lilla benet, ser du. Åh nej, jag blev lite tårig nästan. Det är sådana skabbiga stadsdjur. Typ. Han är törstig. Nej, jag kan inte se, stackars fågel. Jag är så glad att jag äter dem längre. Vad tog du? Kycklingbacon. Mitt mål var inte att bli veggie, utan mitt mål var att testa sluta äta kött och det gick så bra. Så jag kan uppmana er att testa så här, sluta byta ut kött och kyckling och sådär om ni vill det. Det funkar bra, det funkar riktigt bra. Jag mår fan prima, aldrig mått bättre. Här då hörni är delen vi ska göra om. Eller vi har tänkt så länge att vi ska sätta upp tvn på väggen. Och ska vi köpa ny tv-bänk som typ sitter på väggen också. För det kommer se mycket mer så här luftigt och större ut tror jag. När den här så klumpen försvinner. Så nu ska vi mäta lite och se så att det passar. Det kommer bli så jävla mycket bättre tror jag när vi får i ordning där. Kul, älskar att göra om här hemma. I alla fall, så här ligger läget till. Jag följer ju väldigt mycket såna här inspo-konton. Typ så här tjejer som lägger upp, snygga tjejer som lägger upp feta bilder. För typ få inspo och sådär. Jag vet inte om ni också har sett det här. Men jag tror att det är typ en grej. Att tjejer tar asfeta bilder på Ikea bland hyllorna. Jag har sett så många som gör det. Och jag känner bara, jag vill också göra det. Och nu har jag redan fotat den här outfiten jag har på mig. Det passar så jävla bra för att igår
fick jag hem ett stort paket med asfeta kläder från Junkyard. Den här mössan är därifrån. De har ju mössor i alla färger, alla storlekar. Jag har ju 10 mössor därifrån, men man kan inte få nog med mössor. Den här feta som jag haft på mig idag. Det här är nog faktiskt min nya favorit sweatshirt, tror jag. För den är typ lite så här Kanye West inspirerad. Tycker du inte? Jo. Färgerna är så earthy. Och det här coola texten. Men nu har jag ju redan fotat i den här outfiten. Och då tänker jag så här, att jag ska byta om och se vad annat kan jag ha på mig på IKEA. Och den här videon är i samarbete med Junkyard. Så vill ni köpa något fett nu som jag visar er, så finns det en rabattkod som är Rebecca15 och gäller 15% rabatt på köp över 500 kronor. Gäller inte på reella deals. Allt finns i beskrivningen som vanligt. Och allt finns ju länkat också. Så jag tänker så här, nu ska vi testa lite kläder. Ska vi se vad jag ska ha på mig helt enkelt. Kul! Första outfiten är det jag har på mig nu med, jag vet inte om ni såg det här, men jag har köpt ett par nya feta Vans till i vår. Jag har ju haft såna här höga innan, men de är inte vita längre. De är så smutsiga och det är så snyggt när de är så här. Alternativ nummer 2, jag tänkte, då har vi de fetaste Adidas byxorna och passformen på de här. Alltså, vilka fucking fire pants. Och så funderar jag på att ha en jävligt sjuk ny hoodie som också är lite så här. Alltså jag vet inte, den är så jävla lite goth freck med en fet svartvit keps bara. Så att det blir liksom en svart outfit funderar jag på att ha. Nästa grej är något som är så här jävligt snyggt att ha, bara jätte chill, coolt. Så här Adidas dress. Jag kan inte få nog av såna här dressar som passar ihop. Jag tycker att det är så jävla, det ser så jävla cleant ut. Det känns så jävla modern ut. Alltså alla de jag följer har så här typ all Nike dress typ. Eller alltså mysis. Mysis är så på. Så jag tyckte att det här var lite fett. Och sen då sista alternativet som jag tänker att jag kan ha är. Ni som känner mig vet att jag älskar höga vida byxor. Det har blivit min grej tror jag. Och så har man liksom små feta skor under som sticker fram typ där under. Alltså, och så hittade jag ett par svarta jeans som är så breda och fina. Så de här kanske till då den hoodien. Jag vet inte. Det står mellan det här. Det här är allting nytt också. Allt jag visade upp nu finns ju länkat i beskrivningen. Så jag tänkte så här, jag ska bestämma vilken av oss jag ska ha. Vi ska mäta lite skit och sen så hoppar vi in i bilen så drar vi till fucking IKEA. Här har vi den vi tänkte köpa. Jajamän. Den är helt vit. Den är 180 lång. Hur långt kan det här vara? Vi kan kolla det. Det blev this. Ja, då kör vi då. Kör vi alltså igen då? Kör du för fan. Vi pallar inte gå genom hela, så vi tänker vi går direkt till lagret, hämtar våra grejer och så drar vi hem sen eftersom Puck är ensam hemma. Nu ska jag försöka vara en Insta girl och ta en fet Instagram-bild här. Oj! Tre sådana. Vanligtvis när vi ska köpa grejer på IKEA, vi glömmer alltid en del, eller vi glömmer alltid någonting. Så nu är vi så jävla noga att vi ska ha alla rätt. Man behöver alltid fylla på med korv, eller vad säger du, babe? Alltså, väggokorven på IKEA. Hej, jag vill ha en väggokorv. Ja, jag ska bara in på toan snabbt. Den kan man gå och inte smaka där, men den ser ju ganska speciell ut. Den är nasty. Speciell. Don't judge a book after its cover. Den var svingod. Rakt igenom bilen, nästan hela vägen fram till framsätet. Åker vi hem? Snyggt nog. Nej, vi ska köpa väggfäste nu. Ja, just det. Och bits. Sen åker vi hem. Nu ska vi bara ta en snabb bild. Och så tänkte vi ge bort den här om någon i Borås vill ha den. Så vi lägger upp på story fort. Kolla om någon kan hämta den. Vi ska fota den, ska den plockas bort. Alla sladdar ska ur. Och sen ska vi börja montera. Yeah. Mm.
never not, never under y'all, never ever on, forever on. Check my repertoire, check my repertoire, don't check me not. Less is checks involved, I've been feeling like I'm next to God. Next to, next to God, next to, next to God. Never not, never under y'all, never ever on, forever on. Check my repertoire, check my repertoire, don't check me not. Less is checks involved, I've been feeling like I'm next to God. Next to, next to God, next to, next to God. Never fold, never ever fold, never ever stone a rolling stone till I'm in rolling stone. Bet I'm close to gold, need a place, need a safer bank. I've been saving change, I need some space. Chatting in my face, get from around my way. Ay, what you saying, where you at now? I swear that once I leave my city, never coming back down. Wait, from pushing tapes to glowing up around the map now. Real hot summer, keep my cool, I never act out. Ay, fan vad har jag jobbat på bra idag, eller? Du då? Alltså, 4 timmar tror jag att det tog så jävla lång tid. Det var lite pauser och sånt. Ja, det tog så jävla lång tid. Nu är det i alla fall klart och ni ska strax få se. Innan ni får se nu, före och efter resultatet, så vill jag bara påminna er om min rabattkod hos Junkyard. Ni får alltså 15% rabatt med i vecka 15. Allt finns i beskrivningen och sådär. Men... I'm thinking now you can see it. Nu, det ser... Rummet ser större ut och det ser ljusare ut skulle jag säga. Ja, rummet större. Så nöjd. Jag tycker att det var nice. No legs liksom. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi ses i nästa video.